Det ska ju vara när du har lagt till den där. Ja, du har spegeln där. Ja. Nej, de har ju tjänstgjort vad de ska. Sen ska det två golvbjälkar till på den sidan och två där. Och sen ska vi fortsätta där imorgon och sätta de stolparna. Ska vi sätta där. Så de kommer i linje med dessa två här. Ska se, jag har den här mitt framför mig, bara det så inte den. Sen kommer de där. De är rätt ner där. Sen ska jag sarga på det. Ska vi se där, hur blev det här med? Ja. Och det blir ju att du får kanske jacka lite där vid fodret. För att den ska komma in till redigt. Ja, men det måste se hur jag ser. Ja visst, nej, men det blir ju kanon. Det blir väl cirka 1,5. 1,30. Ja, vi drar ju ner ju lite grann med. Ja, ja. Så kan vi ta ner lite. Ja, nej, men det blir bra det. Det är jättebra. Så nu tackar vi för oss idag, plocka ihop och sen så får du göra vad du vill. Ja, så kör vi ett varv imorgon med fredagen. Det är ju söndag imorgon. Yes. Idag är det söndagen den 3 juli. Gitt fyller år. Jag vaknade. Det var 8:30. Det var Gitt redan uppe. Hon fick en puss och kram. Hon satt faktiskt och snackade med Adam för han vågade inte sjunga. Så började jag sjunga. Och sen tog han till Adam och följde med. Ja, jag är här ute och vi fortsätter med altanbygget. Jag håller på att lägga upp här. Så nu ska vi, när vi har fest nummer 3 härifrån, så ska vi lägga på den yttre sargen här. Sen är det bara, vi ska mäta upp mellan balkarna. Där borta var det ju 4 som ska laskas ihop. Här kommer färdan med vatten. Ja, har vi satt för stolpar där. Ska vi sätta sarg här. Sätter vi sarg här. Då får vi kapen i varje stolpe. Vi har att fästa. Så blir det bra. Byggmästaren, det blir bra va? Ja. Efter mycket möda.
Fredan. Ja, det har jag där med. Ja, det är 3-5 spik i den. Som posten håller sig. Så bra så. Det är så bra så. Och så fluktar vi över hiljorna här. Ja, det kan inte bli bättre.